Jag har fått en pratstund med Smoltek och VD Anders Johansson. Nu har det gått ungefär 2 år sedan vi träffade er senast och mycket har hänt sedan dess. Kanske framförallt att kondensatorapplikationen har tagit CNF-MIM väldigt mycket framåt. Var står ni idag? Ja, precis som du säger, vi har haft ett väldigt tydligt fokus under de här sista, kanske något längre än 2 åren, men det har börjat så att säga, betala sig. Och det här kondensatorkonceptet som inte ens hade ett namn då, men idag går under CNF-MIM, har ju börjat synas där ute. Vi har presenterat det, vi har haft otroligt mycket närvaro på konferenser, vi har inte minst då bevisat i labbet, i demonstratorer, att det här är en teknik som går att räkna med framöver. Och det är väl egentligen en tydlig utveckling av att ha ett fokus och ha en tro på ett koncept. Och som en bekräftelse då på att CNF-MIM är intressant för industrin så har ni nyligen tecknat ett utvärderingsavtal med en av världens största kondensatortillverkare. En viktig milstolpe för er om jag förstår det hela rätt. Kan du utveckla lite, hur ser det här avtalet ut? Ja, men det är ju så att en kondensator är ju en komponenttyp som används inom otroligt många olika sammanhang. Och vi har en teknik som gör att de här kan bli väldigt, väldigt små. Och det är därför vi då ser att de har en plats i halvledarindustrin. Sen är det ju så att det är inte en storlek som passar alla, utan en kondensator är ju först och främst energilagring, rent tekniskt. Men sen ska den anpassas för en specifik uppgift i en produkt. Och då är det ju så här att det finns så många varianter och vi har ett koncept som man kan skruva på ganska ordentligt åt olika håll. Då vill man ju se att vi kan skruva den åt det hållet där de i det här fallet tänker sig att det finns en kund som vill använda den här produkten ifrån den här leverantören, då, den här möjliga licenstagaren i det längre perspektivet. Så vi har gått in i ett vad vi kallar för utvärderingslicensavtal. Det betyder att de har rätt att utvärdera, också testa på sina kunder konceptet utifrån sin plattform. Vi jobbar med att bekräfta och verifiera data som den här partnern då hanterar och masserar från sitt håll och ser hur långt man kan komma åt de håll som man vill dra produkten. Och målsättningen är ju då att vi ska finna en plattform för ett gemensamt produktionslicensavtal i nästa steg. Det ingår även en kommersiell utvärdering tillsammans under den här projektfasen. Då. Det här utvärderingsavtalet löper till augusti i år. Vad händer efter det? Ja, det är precis där vi då från båda parter hoppas att vi har en position som tar det här vidare in i ett reguljärt produktionslicensavtal. Utöver avtalet så har ni fortsatt att förstärka organisationen med bland annat en CFO med IR-ansvar och en VP Product Management till ledningsgruppen. Vad är tanken bakom de här rekryteringarna? Ja, när det gäller CFO så har vi tidigare haft den funktionen outsourcad som på konsultbasis, och nu när vi anställde Pia så har hon också jobbat för oss under en period. Vi har ju sett det att vara ett noterat bolag, ett listat bolag, kräver rätt så mycket. Vi har också sett att organisationen har vuxit lite grann och passerat 10 med några huvuden. Så blir även den här liksom grundadministrationen och alltså det finns mycket på bordet, och där finns det ju då saker att göra hela tiden. Har man sen med sig då som hon en kommunikationsbakgrund så är det ju högst användbart när vi pratar om till exempel det vi gör nu, Investor Relations, och att kommunicera bolaget mot den sektorn. Sen när det gäller våran VP Product Management så har vi ju väldigt tydligt upplevt att vi behöver ha en brygga, kan man säga, mellan licenstagare, kunder och R&D. Där vi utvecklar, bekräftar, demonstrerar tekniken. Och det handlar om att föra in det industriella perspektivet, och det handlar om att föra ut till kunderna också då solid information om vad vårt koncept kan erbjuda. Och då fick vi möjlighet att rekrytera, alltså inom det här halvledarpaketeringsområdet är det inte så jättemycket folk i Göteborg som har jobbat med det, men vi fick möjlighet att plocka upp en kille här som har en lång bakgrund inom det gebitet. Så vi tog den möjligheten.
Som du har varit inne på så är ni ju aktiva inom halvledarindustrin och jag måste ju någonstans idag ändå ställa frågan som är kopplad till corona. Hur påverkade blir ni och er marknad av det här? Alltså riktigt kortsiktigt i väldigt liten grad skulle jag vilja påstå. Självklart har vi tagit fram en policy för hur vi ska arbeta och våra anställda ska maximera sin säkerhet och bolagets drift framåt och så vidare. Men vi är ju i ett läge där vi inte är påverkade av till exempel en omsättning som faller eller liknande. Vi kan ju se säkert om ett år att det har funnits påverkan. Det är klart att det har gjort vid det tillfället. Men just nu så kanske den största risken är att till exempel labbet stänger av att någonting går sönder och inte kan få service eller någonting annat. Men vi har funnit moderna hjälpmedel. Vi har distribuerat oss mellan hem och andra arbetsplatser och det har funkat jättebra de här veckorna. Tittar vi då lite i backspegeln så genomförde ni en lyckad spridningsemission och notering 2018 och därtill har ni gjort en övertecknad emission förra våren. Hur har ni använt de här pengarna och var står ni rent finansiellt idag? Ja, utan att jag har räknat på kronor och ören så skulle jag säga att vi har använt dem enligt ungefär vad vi sa i prospektet. Sen är det naturligtvis så att verkligheten förändras med nya kunskaper och nya situationer. Vi hade avsatt en tydlig klump för att gå in i ett vad vi kallar för en industriell demo av CNF-MIM och det tänkte vi oss göra i en så kallad 300 mm formatskala. Det har vi inte gjort utan vi meddelade i början på året att vi har slutat den dialogen med iMac. Och det skulle jag vilja säga är väldigt, väldigt positivt därför att när vi nu har tagit CNF-MIM-konceptet vidare så ser vi att den första implementationen av det blir i det man kan kalla för lösa komponenter eller diskreta komponenter. Då jobbar man med mindre formfaktor, kanske 200 mm istället. Och det gör att vi kommer kunna sätta upp en helt annan typ av produktionsdemonstration är ambitionen här med den slanten som vi inte har rört ännu då i form av likvid. Sen är det ju så att det finns faktiskt en svans kvar på emissionen från förra året. Det var ju en så kallad unit-emission. Och per 4 aktier så följde det med en teckningsoption och de ska ju då tecknas aktier på förhoppningsvis här i slutet på april. Så att det finns ju ett ganska stort antal sådana optioner där ute och de är också en del i vår finansiella plan. Vi har inte brukat och kommer inte heller idag kommunicera vad vi har för så att säga runway med kassan men jag ser väldigt positivt på vår finansiella plattform idag. Utöver det du pratar om nu så har ju du och några andra nyligen tecknat aktier i bolaget för runt 4,3 miljoner kronor i ett teckningsoptionsprogram. Första frågan där då, kan du förklara lite kort upplägget på det här optionsprogrammet? Ja, det är ju ett gammalt program och det är då inte i det noterade bolaget utan det är i dotterbolaget, det rörelsedrivande dotterbolaget där verksamheten sker egentligen. Ett program som togs fram innan vi hade konkreta planer på att lista oss överhuvudtaget. Och det är därför det ligger där. Och de som var med vid den tiden och deltog i programmet och fortfarande finns med i bolaget har alla tagit del i att teckna nu i det programmet. Och det kommer ju då styrelsen att ta fram ett förslag till stämman att skifta de här aktierna mot aktier i det listade bolaget. Avslutningsvis då, varför tror du starkt på Smoltech i dagsläget? Jag är ju optimist naturligtvis som person, men jag har också varit med länge i bolaget och jag har ju sett att vi hela tiden har tagit det här framåt. Inte minst det här senaste avtalet nu visar ju verkligen att här finns potential att det här tar skruv på riktigt. Inte bara i den tanke och den plan och det vi själva har läst utifrån marknaden, utan nu ser vi. Och vi har sett ganska länge att här finns ett stort intresse. Jag räknar ju med att vi kommer att gå in i fler sådana här utvärderingslicensavtal och det jobbar vi på med hög aktivitet också. Så här finns en plattform. Sen långsiktigt så kan man ju tänka sig att det här också breddas. Vi har ju genom åren också presenterat andra applikationsområden inom halvledarindustrin. Och vi ser att det kanske är dags att plocka upp något av dem inom nära framtid. Men man kan också tänka sig att det finns helt andra industrier, applikationsområden
som kan ha nytta av en odlad kolnanoteknik. Så att vi tror på plattformen, vi tror på bolaget och vi tror att vi har en utmärkt position att jobba vidare från. Stort tack för att vi fick prata med dig, Anders. Tack så mycket.